Markus Krunegård, du stör dig hårt på mig. Det här är morgonpasset till P3. Vi pratar nästan om allt den här morgonen. Ja. Så många tåtar som hänger i luften, det är underbart. Nu har städ-smsen bytt vinkel, karaktär, kan man säga, lite grann. Jag vet inte vad det var vi sa som gjorde att folk började komma till vårt försvar. Jag tror att vi satte fingret på den stolthet som man sårar när man pratar om det här med att man tror att folk ljuger när de säger att de städar ofta. Och då ville många försvara sig, så sa vi att de som håller med oss, de kanske är lite bara sitta tyst och liksom nicka. Ja, just det. Och då ville väl många kanske visa att nej då, vi är på er sida. Just det, så du har helt rätt, Jörgen. Exakt så var det. För nu är det så väldigt många som kommer ut som lortgrisar här. Ja, precis. Lortgrisan till exempel kallar man sig. Jag är lokalvårdare. När folk på jobbet frågar om jag städar lika fint hemma, svarar jag, nej, det är inte min hobby. Det tycker jag är ganska bra inställning till. Många som jobbar med något gör ju inte alls så. Kockar, de äter typ sämst i världen. Gör de det? Ja, för att de hatar ju att stå hemma och göra liksom viktig mat. Så de köper färdig mat hemma typ? Ja, det är väl ganska sådär, inte alls såklart. Det finns ju säkert en och annan som är duktig. Ja. Men jag tror att det är ganska vanligt att man säger. Ja, men säkert rätt i det. Jo, det måste det ju vara. För alltså, att laga mat, för mig är ju det så här avkopplande. Jag tycker att det är så härligt att stå och laga mat. För att det är en hobby. För att det är en hobby, exakt. Men den här drömmen du har om att stå i ett skolmatkök på morgnarna, då skulle det kanske förtas då om du fick det jobbet på riktigt. Skulle det liksom antagligen suga musten ur det roliga, tror du då? Ja, det skulle det väl antagligen göra. Ja. Men tror du där att du får blomma ut riktigt i ett så här stort plåtkök där allt ska vara för 600 personer och sådär? Han kan blomma ut! Det handlar om att hälla påsar med färdigt innehåll i en stor så här järngryta. Ja, nej, precis. Med färdigt innehåll. Det vill jag ju inte göra. Jag vill göra allt från början. Ja, blir den här omhuldade skolmats... reformatorn. Precis. Som alla pratar om. Bidra med egna pengar för att de ska få ekologiska tomater bara. Just, jag tog mig hemifrån. Ja, när jag plockade de här äpplen och gjorde en paj igår, det är söndagkvällen, en paj. Jag gjorde ju 30 pajer. Ja. Men du jobbar kanske på en liten skola också. Det är ingen sån där tusen. Men det är stora pajer. Men boom, den dagen myndigheterna slår ner på det. Hon lagade hemma i ett okontrollerat kök. Hon städar ju aldrig heller, människan. Hon har för många bord. Här förs hon bort. Bilder. Rolig. Det var som när polisen hade gripit en tant och försökte slänga en stekpanna i soporna. Nej. Jo, det var ju för länge sedan. Nej, jag kanske inte polisen. Jag minns de här inte. Sopspionerna, var det precis. Det var någon gammal tant som skulle så här, hennes stekpanna och dra sig och skulle slänga. Och bara, nej. Då skulle hon typ böta. Och... Ja, med samma. Olle har skrivit... Hej urbaniserade lantisar. Mm. Det är till oss alltså. Ja, precis. Visst. Och det är ett jättebra samlingsnamn för oss. Verkligen. Vi pratade ju om det igår. Roma, va? Eller vart är det från? Ja, Roma Kloster, alltså Norrlanda representen då. Alltså. Ja. Coming at you. Nej, inte klok, Jörgen. Oh, gud alltså. Ja, Norrlanda coming at you. Ja, och du är ju från? Från Gördalen. Och jag är från Karlstad. Mm. Mm. Hej urbaniserade lantisar, stämmer alltså mycket bra. Väl. Jajamän. Har ni glömt landet? Nej. Efter 10 år i Stockholm flyttade jag till en åker i Skåne. I Stockholm blev det dammigt och kanske lite gruset i hallen. Smutsen här bildar drivor under skor och tassar. Mm. Det räcker med en minut för katten eller hunden att sätta ner leriga tassar en miljon gånger. Vad fan, det räcker med en minut för katten eller hunden. För att hinna sätta ner tassarna en miljon gånger. Ja, en miljon gånger, Det är klart, förstår. Mm, men då så skriver Olle, vi städar inte så ofta ändå. Nej, men jag tänkte fel där. Men du hjälpte ju mig, tack Jörgen. Men det är väl också en annan typ av skit när det är så här gyttja, naturens smuts. Mm. Den accepterar man ju på ett annat sätt än så här kvalster som har ätit av ens hud. Och som... Det är väl det som sker nu. Det är helt olika saker. Ja. Man blir mycket mer upprörd, tycker jag, när kvalster har ätit av ens hud. Alltså, men förstår du hur mycket kvalster, även om det är städat? Ja, jag vet. Gud, när man jag såg bara häromdagen igen en sån här uppförstorad bild på ett kvalster. Ja, såna här lever massvis i din säng och de ser ut som små monster. Ni vet när man förstorar dem så mycket. Är det inte björndjuren då? De som ser ut som björnar? De är ju så gulliga. Ja, men det här var något som såg ut som att den hade liksom två snablar. Ja, det
Alltså, det var ju något läskigt. Ja. Och man bara, ja, den där ligger jag och sover med varenda natt. Ja. Den bara... Ja, då får man, blir man ju rädd. Oh, men för det mesta tänker man ju inte på. Det är ett björndjur. Att man, men var det något behagligt som var gulligt, sa du? Eller? Nej, det ser för jävligt ut. Ja, alltså den är ju formad lite som en mullvad kan man säga, eller något annat. Ja, den där tycker jag inte var så farlig, för den hade inte klor. Eller liksom... Nej, just det. De har, för en del har sån här... Ja, just det. Tre klor. Liksom. Kan slita loss, ja, hud då, ja, eller inte vet jag. Men det är skönt att de är så små. Jag tänker att evolutionen kunde ju ha gjort dem... så hand knythandsstore, ja, det hade varit jobbigare, ja, att sparka undan kvalsten när man ska ur sängen. Och man hade överhuvudtaget inte velat gå och lägga sig. Man hade ju inte varit någon sugen på att krypa ner när de där sitter där och bara välkommen. Det, lite som när man gick och la sig som barn med alla mjukisdjur överallt. Så skulle precis det vara. Tränga sig ner mellan knytnävstora kvalster med klor. Till i golvet. Jag har ju nu redan en katt och en hund i sängen. Ja, ja, när tänkte om du skulle ha såna här stora. Tänk om du förväxlar med ett björndjur och ligger och klappar så här, så det är ett, ja, jättestort kvalster. Boxa bort katten! Ja. Nej, uff, vi ska ändå vara glada. Men de lär ju också, ja, dra in extra mycket kvalster, tänker jag. Djuren. Djuren. Nu börjar det klia bara, men jag tycker, ja, det är obehagligt. Vi inte kolla på de här bilderna. Okay, men ta Jörgens finger och klia då. Det funkar, ja, ju så bra innan. Då blir det gulmarkerat i hans huvud, sa han. Ja. Det betyder att han inte får använda det på resten av dagen. Nej, okej. Okay. Nej, det är bara till sättet. Panetos med Efter solsken. Morgonpasset i P3 är det du lyssnar på just nu. Klockan är 12 minuter i 8. Just det. Det är hon verkligen. Det är Ukraina på schemat, ja, sen ju. Det är det. Men nu har vi liksom rört oss i en värld av smuts, björndjur, ja, fantasier om stora kvalster och så vidare. Till synestesi som vi kom in på precis innan låten. Ja, just det. Låten. Det var det sista. Ja, vi hann ju inte ens fram till det fina ordet. Nej, just det. Innan vi la på. Så men jag är ganska nöjd med att jag kom på vad det hette. Ja. Att jag så här ändå kopplar rätt där. För det handlar, synestesi handlar om att man kopplar ihop olika sinnen. Mm. Och när du pillar med mitt finger i din mun så blir det gult i mitt huvud. För att det är en markering så att jag inte ska använda det. Det är en varningsfärg. Mm. Och jag, om jag till exempel åker kommunalt och hålla i så här stänger och handtag som man måste göra, då markeras det olika färger i händer och så här. Så att är det gult då är det kört. Liksom. Då får jag inte... Okej, så om du håller en sån stång på tunnelbanan, gör du det överhuvudtaget, får jag fråga? Ja, det gör du. Absolut, och då vet jag, nu kan jag göra det tryggt också, för att det blir ju markeringar. Så, att jag... ja, så vad är det du inte kan göra med den gula handen sen? Ja, till, ta i matvaror, så inte ens i telefon eller kassar om den är gul, så här, utan då är det liksom... Då är det off limits, då är det karantän på den handen. Tills? Eller på den punkten, för det kan vara liksom en fingertopp. Ja. Tills jag tvättar mig. Ja, och då blir den grön och blå. Och så. Men är det så att du har såna här wipes i handväskan? Nej, jag är faktiskt ganska dålig på det. Nej, jag har ingen handväska heller. Det är dåligt på handväskor också. Okej. Okay. Men jag, förut hade jag ju, hade föresatt mig att åka omkring med en liten sån här flaska handsprit i innerfickan. Men det har jag liksom lagt... Eller jag fick aldrig en vana på det riktigt. Så. Handskar? Ja, det är ibland liksom, om det är handskväder. Jag är också väldigt känslig för att vara för varm och sådär. Men sådana här plast... Eller vad heter det? Gummihandskar skulle du kunna ha? Ja, men då börjar det väl angränsa till sjukdomen då? Det gör det. Funktionshinder. Ja, då kommer folk att titta på dig med stor skepticism. Ja, för att jag tror man blandar ihop synestesi med funktionshinder. Ja. Eller liksom med tvångstankar. Ja, just det. Ja. Det här är det vanligaste förekommande är ju att man ser färger i olika siffror. Det har väl du, Hanna, lite grann? Jag har det. Mm. Vad är noll för färg? Den är ljusblå. Typ. Ljusblå etta. Mer vit än ljusblå. Ja, okej. Okay. Den är lite gråaktig. Ja, den är mer vit än grå. Mm. Och blå. Okej, okay. Jag har inget. Men det första du sa var ljusblå. Ja, okay. Men den är mycket, mycket ljusblå. Så ja, ja, så den är nästan vit. Den kan ibland skifta till gul. Det är jobbigt att färger kan heta så mycket saker nu till också. Isblå, metallgrå. Och alltså så här. Gud, tänk att jobba i en färgaffär. Man måste ju bli helt dum i huvudet. Ja, det tror jag är besvärande. Olivkvist. Nysnö. Alltså, det finns ju färger.
äggskal och så vidare. Men äggskal, det kan man ju ändå komma ihåg. Ja, fast det äggskal är väl också inte äggskalsfärgat. Alltså det är väl just inte äggskalsfärgat. Är det mörkare? Ja, jag tror det. Ja, jag tror för äggskal det. Är annars brunt eller jättevitt. Ja, exakt. Liksom. Och det här är någon slags mellan de två, va? Ja. Nu tycker jag att du har en liten... Hånfull ton mot färghandlarna. Nej, men du hör dem av sig här. Men nu pratar du ju bara... Du har en ganska snäv referensram när du pratar om ägg. Ja. För nu utgår du från hönsägg. Men det finns ju så många fåglar, va? De menar struts. Men det just det, när de säger äggskal. Det blir så långt. Struts alltså. Har väl... Fan, hur ser strutsägg ut? De är stora och vita. Är de vita? Ja. De är vita också. Ja. Lite off-white. Men det finns ju såna här små vilda fåglar som lägger små prickiga ägg. Just det. De var så gulliga, de små gulliga äggen. Ja. Vaktel. Vaktelägg är så gulliga. Jag har målat vaktelägg i hallen. Så det är när man stänker färg. Ja, just det. Ja. Nej, men det där är väl den en gammal tekniken. Klassisk stänktapet. Nej, det är vaktel. Nej, vi har gjort vaktelmönster. Åh gud, hipsters talar med varandra på Söder. En vanlig dag bara. Ja. Ingen konstigt. Hello Black med The Man. Strax ska vi ta ett grepp om vad det är som händer i Ukraina, hade vi tänkt. Ja. Det är morgonens gäst som ska få hjälpa oss med det. Hanna Söderbaum kommer strax. Kommer strax efter nyheterna ska vi ta tag i detta. Och känner man att man inte har koll och redan nu vill ställa frågor på ämnet, så går väl det bra? Ja, det, det tycker det kan vi väl. Var lite vad är det som händer där i Ukraina på torget och allt det? Ja, 72250 va? Exakt så. Hör av er nu då. Petri Mellansorg. Och bara säg något. Fråga något. Fråga något då. Eller tyck till om Ukraina. Passa på. John Martin med Anywhere for You. Nu är det ju så att klockan är strax 8 och då anropar jag Simon på Petra Nyheter. God morgon. God morgon. Vad har du för någonting här? Det ska handla om att Tre Kronors läkare fortsätter trots dopningsskandalen i OS. Jag fortsätter i Tre Kronor tills vidare om förbundet inte har en annan åsikt i frågan. Men Petra Nyheter klockan 8 ska börja med att finansministern har träffat gayaktivister i Uganda. Ja, Uganda har ju fått mycket och hård kritik efter att presidenten där igår skrev under en lag som gör att homosexuella kan dömas till livstidsfängelse. Och Sveriges finansminister Anders Borg är i Uganda och säger så här om den nya lagen. Ser vi ett eskalerande förtryck mot HBT-personer så kommer detta ifrågasättas starkt i Sverige. Så börjar man se att man dömer människor till livstidsfängelse därför att de misstänks vara eller anges som homosexuella eller är homosexuella, så är det naturligtvis helt oacceptabelt ur svensk perspektiv. Vi fortsätter utrikes, för en fotbollssupporter i Brasilien har dött efter ett supporterbråk i Sao Paulo i helgen, samma stad som öppningsmatchen i fotbolls-VM ska spelas i. Han var på väg hem från matchen när han blev attackerad med järnrör av motståndarlagets supportrar. Och förra året så dog fler än 230 människor i anslutning till fotbollsmatcher i Brasilien. Är du ung och bor i södra Sverige, då borde du flytta norrut. I alla fall enligt gruvbranschen som ska anställa hundratals personer framöver. Och de vill att just unga från söder ska söka jobben i norr. Sebastian Hansson, han flyttade från Halland till Kiruna för just ett gruvjobb. Brorsan, han undrade över min mentala hälsa. Men de har ju fått acceptera läget. Han har tappat sin västkustdialekt efter sina 3 år i Kiruna där han nu jobbar som driftoperatör vid gruvan som ägs av statliga LKAB. Han älskar sitt jobb, men det kan vara slitigt, säger han. Ibland är det väldigt tungt, just när man jobbar skiften och det sliter på dygnsrytm. Men sen är arbetet väldigt tungt ibland. Det kan vara tunga lyft och kan vara monotont. Sebastian Hansson jobbar nattskift ena veckan och får sen vara ledig den andra. Det här är en sån vecka då han helst åker snöskoter och fiskar. Men många andra flyger hem söderut på ledig veckan och det är ett problem, tycker både politiker och gruvindustrin som vill att skattepengarna ska bli kvar på orten. Det är väl den huvudsakliga anledningen till att vi vill liksom attrahera arbetskraft för att stanna. Fredrik Gunnarsson på gruvindustrins branschorganisation Svemin säger att de bland annat ska dra igång riktade kampanjer om livet utanför gruvan med vildmarks- och friluftsliv som de tror kan vara ett sätt att få folk att verkligen vilja flytta för jobben.
gruvorna behöver locka upp mekaniker och elektriker bland annat, men framförallt akademiker som civilingenjörer och geologer. Och de finns inte alltid lokalt på orterna, så därför ska gruvindustrin lyfta blicken. Några outforskade områden för oss är ju faktiskt de södra delarna. Reporter här, det var David Carr. Det är snart 28 år sedan statsminister Olof Palme mördades. Och nu visar det sig att journalisten Stig Larsson gjorde en egen mordutredning. Och i den så pekade han ut en svensk högerman och före detta legosoldat med starka kopplingar till Sydafrika som mellanhand i mordet. Det här skriver Svenska Dagbladet idag. Tre Kronors landslagsläkare Björn Valdebäck har fått mycket kritik efter dopningsskandalen kring Niklas Bäckström. Och nu är det bekräftat att också Bäckströms B-prov var positivt. Och Björn Valdebäck, han säger att så länge som han har förtroende från ishockeyförbundet så kommer han fortsätta sitt jobb. Men han ska se över rutinerna för att inte göra samma miss igen. Ja, det är precis som man gör. Det är en händelseanalys. Händer någonting sånt här så ska man ju förstås inte göra om det. Utan det är, de här tabletterna är ju ingen som tar efter det här. Din roll, kommer du fortsätta i Tre Kronor? Jag fortsätter i Tre Kronor tills vidare om förbundet inte har en annan åsikt i frågan. Och ishockeyförbundet, de har sagt att de har fullt förtroende för Valdebäck. Reporter här, det var Lasse Persson. Idag får Götaland och östra Svealand ganska soligt väder. I västra Svealand och i Norrland blir det mer varierande molnighet. I Dalafjällen och norra Lapplandsfjällen kan det komma lite snö här och där. Temperaturerna de landar på mellan 0 och 9 plusgrader i hela landet. Och du som inte riktigt har hängt med i vad som hänt och händer i Ukraina, du ska lyssna extra noga nu. Morgonpasset har en expert på plats i studion som ska reda ut det hela alldeles strax. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.